Vi har talet 657 plus 172 är lika med. Tar man 6 plus 1 är 7, så blir det 700. Sen 50 plus 70 är 120. Sen tar man 7 plus 2 och det är 9. Och det är lika med. Så tar man 7 plus 1 och det är 8. Och så blir det 20, sen är det 9. Så det är svar 829. Och nu är det Klara, min vän. Jag ska räkna med uppställning. Sen tar jag skrivruta. Sen tar jag 7 plus 2 och det blir 9. Sen tar jag 5 plus 7 och det blir 12. Då flyttar jag upp en etta där. Och sen 6 plus 2, det blir 8. Då blir det 829. Tack och hej leverpastej!